Minst 75 personer har rest från Sverige till Syrien för att utbilda sig eller strida i samverkan med Al-Qaida-inspirerade grupper under de senaste 1,5 åren. När vi pratar om en sån siffra så bygger det på tillförlitliga uppgifter. Det kan vara fler, men det går vi inte ut med ännu. Men det är alltså en betydande ökning och det har skett på väldigt kort tidsperiod. I april talade Säpo om ett 30-tal resenärer. Men nu handlar det alltså om minst 75. Och hur många av dessa som har återvänt till Sverige vill Thornberg inte avslöja. Vi har en siffra, men vi väljer att inte gå ut med den för att inte av operativa skäl så vi behåller det för oss. Vi arbetar aktivt med olika åtgärder. Vi vill att de som ska omfattas av åtgärderna inte ska kunna räkna ut i förväg vad vi ska göra för någonting. Vanligtvis är det 18-30-åriga män som reser. Och ofta är gruppen med bara ett fåtal ideologiskt övertygande. Medan andra i första hand kanske söker spänning. Hur pass ideologiskt motiverade enskilda individer är när de reser iväg, det varierar stort. I vissa fall så ser vi att den här djupare ideologiska övertygelsen kommer när man väl är på plats i Syrien. Och det ökande resandet oroar Säpo. Så just det här att resandet totalt sett har ökat i samband med Syrien är en oroväckande indikator. Samtidigt är det så att det är ju en väldigt stor del av miljön i stort som idag är fokuserad på Syrien. Så att en del liksom av den här våldsbejakande islamistiska miljön är ju intresserad av Syrien och en betydande del av dem har ju då åkt.